Glimt TV presenterar matchen i samarbete med Elektra Lindblad, Byggakustik, Tingvalla Trafikskola, Skoghalls Folkets Hus, KMTI, Råums Maskin, Konsum Värmland, Autoexperten, Erkomi och Ramirent. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Stenungsunds Arena och match här ikväll mellan Frölunda Indians och Färjestad BK. Och jag har bredvid mig Fredrik Sjöström, sportchef Frölunda. 2 veckor kvar till serien. Dina tankar? Ja, vi ser fram emot det såklart, att det börjar på riktigt. Men det, idag är en bra match. Det blir alltid tuffa matcher mot Färjestad. Det är som bekant stor rivalitet, så man vet att det här kommer bli så nära som en vanlig seriematch man kan komma. Så att för oss är detta tillfället jättebra. Oerhörd omsättning på spelare också i alla lag egentligen i SHL. Och ni har ju också varit med och förlorat många bra spelare. Ja, så är det. Det har varit en tuff sommar helt klart. Ja, 11 nya. Det tar ju tid innan alla kommer in i vårat sätt att spela och träna. Så att vi får lite tålamod helt klart. Men ni har ju en stomme kvar kan man väl säga, med Joel Larsson med flera. Ja, så är det, och det är jätteviktigt att man kan ha de killarna år efter år. Och det är de som sätter kulturen i laget och visar hur allt ska gå till. Så att för oss är det jätteviktigt att de är kvar. Jag såg er i Strömstad också. När ni var med de 2 matcherna så var ju tempot ett helt annat. Ni gasar hela tiden. Det är ju lite så vi försöker spela med full fart och pressspel. Så att, men det gäller ju att alla gör det man ska göra på isen, annars så funkar inte pressspelet. Tack för att du tog dig tid och lycka till. Tack så jättemycket. Byter vi från din sportchef till en annan sportchef här för Färjestad BK, Håkan Loob. Jag ställer samma fråga som jag ställde till Fredrik Sjöström här. 2 veckor kvar, vad har du för några tankar? Nej, men jag tycker det är en fantastiskt bra match att få här. Det kommer att vara ett väldigt högt tempo. Det är precis vad man behöver så här år. Så att, nej, men det känns jättebra. Så det är kul att vara tillbaka i Stenungsund. För det är ett bra ställe med en jättefin ishall här. Så det är toppen. Alla pratar om det här att ni går tillbaka. Eller ni ska ha ett nytt spelsystem. Vad säger du inte? Alltså, det är en påbyggnad av allt. Vi har ju sett vad som kretsar kring i ligan, och så att det är klart man måste anpassa sig lite grann, och så måste man försöka hitta någonting nytt, och Leffe och grabbarna har jobbat ganska hårt de här veckorna för att försöka hitta någonting som kan vara givetvis mer effektivt än vad det har varit förut. Så att, men det är ju inget konstigt, det är utveckling i allt, så det måste vi hänga med också. Tim Stapleton också första gången här på svensk is i match också, en av era spetsar i vinter, förväntar vi oss. Ja, så han får ju nog ta det lite lugnt med mig, för han har kommit hit så och blivit väldigt överraskad av den hårda träningen som han kastades in under. Så att vi får nog ha lite tålamod med honom, men det är klart, visst är det definitivt någon att räkna med framåt. Hur viktigt är det att vinna en sån här match? Ja, det är alltid viktigt att vinna, det tycker jag. På den här nivån så är det det, och det man får ju lite bevis på var man står någonstans nu. Oturligt nog kanske för båda lag, men för våran så har vi lite folk borta, så det kanske inte var det optimala, men ja, vi får ta den. De som får chansen att få ta den. Ja, hur ser du på det här med skadorna ni har här nu, framförallt på backsidan? Har ni blivit av med några spelare? Ja, det är mest att Norge håller på att ska OS-kvala, så att det är ju Holus och Tollefsen borta där. Sen är ju Wikstrand skadad, men skador tillhör ju spelet på något sätt, så att det får man försöka jobba igenom. Men det är klart, när det blir 3 ordinarie så faller Grundel också ifrån, så är det 4 ordinarie backar, så det är klart, visst. Men det kommer juniorer in här, så ska de få känna på det. Frölunda, det var full fart till i Strömstad. Vad förväntar du dig ut där idag? Ja, ingenting annat idag, utan de har en spelstil som är hög intensitet och ligga på och försöka störa, skapa liksom breakdowns hos oss. Men vi ska försöka undvika det och försöka spela pikt och glatt. Bra värdemätare? Ja, tycker jag, absolut. Det är rättare sagt fortfarande svenska mästare, så det är ett av de bästa lagen i ligan, definitivt. Lägga till. Tack så mycket. Joel Lundqvist. Larsson. Får hjälpa Sigalé som fastnar på John Persson, men Joel Lundqvist med nere och som löser upp situationen kan man säga. Ja, det är det. Till dit. Skott John Persson.
Ja, lite slarvigt spel från Frölundas sida här. Jakob Larsson tar god tid på sig. Vi ska komma ihåg, det är en första runda i Anaheim Mighty Ducks, så det ska finnas mycket där. Ja, nej, jag såg att han gjorde slarvpass och bad lite om ursäkt där, men det skapar faktiskt en väldig press för Färjestad efter en sån icing-puck han lägger där. Så, nej, det behöver bli bättre. Olofsson hittar Hjalmarsson som hittar Sundström. Jätteläge för Frölunda. Nygren. Man skarvar ner pucken när han är ute över sargen. Jag har ingen riktig ordning på spelet än, Thomas. Nej, det är inte. Jag följde Tim, den nya killen, Stapleton där och förra bytet. Jag tyckte han var helt, såg het ut ändå på rörerna där, tyckte jag. Var som en liten blodigla. Jag kom för en liten målchans efter det sen. Så. Det ser väl bra ut, tycker jag, för den toppspelaren ska vara i Färjestad. Ja. Åslund, backhand! Och räddning Bakala. Åslund igen. Alexander Johansson. Pucken ut där ur Färjestadszon. Och där har vi en utvisning på gång där. Alexander Johansson som inte lyckas få tag i pucken. Och en som bryter. Och han tvingas väl egentligen till att ta en utvisning där. Ja, det gjorde han. Brandhammar lägger ju fram en puck till Åslund där. Väldigt fint pass och blir väl lite nöjd efter det passet, tror jag, och tar inte då initiativ och går tillbaka. Ganska juniorgrej egentligen, nöjd med första grejen och kommer inte rätt i fas i andra, och då blir Johansson tvungen att ta en utvisning till slut. Powerplay då för Frölunda, och det är ingen dålig powerplay enhet man ställer på benen här. Simon Hjalmarsson, Tömmernäs, Wellman, Joel Lundqvist och Johan Sundström. Toppklass. Ja, det är nu till seriens bästa powerplay. Det löser retur på sten där. Och kamp. Men han sten lyckas lägga handskarna på pucken. Men där har man ju en fin uppställning med Wellman till vänster. Hjalmarsson till höger då. Och framför mål har man Joel Lundqvist. Ja, det är rysningar. Man får se. Pucken går som ett snöre hela tiden. Bara enstaka sekunder kvar utav den här utvisningen på Alexander Johansson, och där är Färjestad fulltaligt. Det är Grundström av pucken, tar hjälp av Olofsson. Två moderkillar där för övrigt tidigare. Donovan skott. Olofsson passar en gång till. Skottet Larsson. Klubban håller inte. Trampar han på Alexander Johansson. Gick in bakåt, men ingen Färjestad-spelare med där. Nilsson. Johansson. Kommer skott. Valen är tur. En och halva buren öppen. Man får inte in den pucken. Filip Westerlund här. Vaktade blålinjen. En kille som får chansen idag. Ska säga att Frölunda saknar att spela. Läge. Dahlberg. Öppet där, Westlund nästan får göra sitt första mål i Frölundas hållag. Den vågar jag lova att det skulle vara om han har satt den pucken. Nygren. Och Rynal. Spelar på byte, men det blir ändå en möjlighet här för Frölunda. Jakob Larsson. Hjälpa Figren. Många spelare framför mål. Sigalé, nyförvärv från Luleå. Hon kommer att äta mycket istid till vintern. Mm, jag tror. Oerhört duktig spelare. Vigren, här på Patrik Karlsson som kliver in. Skott, och där har man en Frölunda-spelare in i ansiktet. Där Karl Grundström i ansiktet på Stefan Sten där. Jag tycker Figren har börjat väldigt, väldigt pikt.
Jag förväntar mig lite mer utav han förra året, men han går i alla väder. Ja, det är en spelare som jag själv pratade med Rundberg, och han räknar ju in honom till stommen numera, och han är ju stockholmare egentligen. Ja. Bra med pucken, och det är Färjestad puck Enoch. Asplund. Skott för möjlig retur där kanske, jag vet inte hur han tänkte, men Wellman. Jolundqvist, och så kommer en tredje gubbe där, Donovan, och det kommer det till Wellman, och det är bra räddning av Sten. Donovan försöker hitta en styrningsmöjlighet. Det har varit inne väldigt, väldigt länge. Femman med Sten, Asplund och Nygård. Mm. Wellman heter Lundqvist, och där kommer målet. Där kommer målet, 1-0, Christian Vesalainen, plats Lundqvist. Efter 13:59, den där hängde i luften, Thomas. Ja, det gjorde det. De kunde faktiskt också bytt förut, men ingen av de tre gjorde det i Färjestad där. Och då blir det tungt när man kommer ner i försvarszon. Han låg på en 25 sekunder där och kunde ha också bytt, men ville gärna ligga kvar lite till. Mm. Christian Vesalainen alltså gör 1-0 för Frölunda här. Född 99, ser oerhört intressant ut här. För framtiden då. Har nog några år på sig att spela i Frölunda innan, ja, han plockar över. Det är kul att se när det kommer fram så det. Patrik Karlsson tar den teckningen mot Alexander Johansson som vinner teckningen. Västerlund. Engsund. Ja, friläge här på Patrik Karlsson, men Sten tar den. Han har fått mycket gjort i första perioden, Stefan Sten. Mm, han är rejält uppe. Kommer in lite lätt där. Blir numerärt överläge. Ja, det är, jag tror att nu var Johansson och Åslund inne. De tror att de kommer få ganska mycket speltid i 4-5. Men det blir Frölunda puck. Igen, lyfter ner. Dahlberg i kamp med John Persson. Pucken ut i mittzon, och där kommer ju Stapleton. Bra läge. Träffar inte mål där. Vänder åt andra hållet, Lasu istället. Hittar in i mitten där. Skottet kommer från igen där, och vi ser ut att ha en har vi en utvisning här på en Färjestadspelare. Det är lite oklart det med tecken. Nej, jag vet inte vad blåste för det, men 19:25 är Thomas, sammanfattning första perioden. Ja, jag tyckte Frölunda började lite knackigt, tyckte jag. Jag förväntade mig att det skulle komma ut lite hårdare, men jag tycker att Färjestad gjorde bra de första fem. Sen tycker jag nog Frölunda har varit strått vassare. Jag tror att de säger det är tyngd när de kommer, och Färjestad tappar en spelare hela tiden, tycker jag. Jag tror att Färjestad som omklädningsrum här i periodpausen. Ja, resultatmässigt är han nog ganska nöjd, tror jag. Noll, de ligger under bara med ett mål. Resultatmässigt så är han nog ganska nöjd, men spelmässigt tror jag inte själv att han är så nöjd. Rundbergs stora krav, han är säkert inte nöjd. Nej, han vill ju alltid ha mer. Så det tror jag nog. Ja, Leif Karlsson, en period och ett mål bak. Ja, jag tycker fram till utvisningen så hade vi väldigt bra fart på benen, och jag tyckte det var vi som bestämde då. Men sen får vi den här utvisningen, och då tar Frölunda över, och sen har de ju väldigt mycket skott i de här två powerplay de har då, så att det är väl välförtjänt med 1-0 till dem, men jag tycker ändå att vi ska titta på de första 10 minuterna där vi riktigt är bra, men vill jag höja oss, det gäller 20 minuter. De har ett väldigt, väldigt vast powerplay i Frölunda. Ja, det har de. Det är mycket att attackera, i och för sig några nya, men jag tror att de har rullat på med de här väldigt hårt här nu och spelar. Det var lika när vi mötte dem i Strömstad. Så att då, vi har inte gått in på den biten riktigt hårt än, men det kommer, och det gäller för oss. Det är bra för oss att få träna på boxen. Vad säger du till grabbarna i pausen då? Att vi tar tillbaka taktpinnen och att vi vill vara där ute och ha skillnad.
Jag tycker vi ber lite om ursäkt. Vi zonmarkerar, vi ger Frölunda som är duktiga med puck, duktiga åka skridskor, för mycket is och då blir de ännu bättre. Sebastian Eriksson i kamp. Åslund. Träffar Alexander Johansson. Enoch. Bra skott och räddning. Backala där. Grundström. Diagonalt och skott direkt där. Donovan, man stenar med på det. Grundström. Vart in en stund nu. Och där tar det på Asplunds klubba och in i mål. 2.56 in i andra perioden. 2-0 där och där målet får Grundström. Ja, det får han. Jag tycker Nygren slarver väldigt där i försvarszonen. Bara kastar iväg pucken, vilket innebär att vi får ett tryck. Fortfarande ett tryck. 10 sekunder efter slarvet där så sitter pucken där. Det tycker jag Nygren ska mycket, mycket starkare på pucken. Ja, kostsamt blir det med de här detaljerna i spelet. Hur ja, man, det är oftast det som målen blir på. Att det är lite slarv eller att han är lite stressad. Mm. Då är det risken så att man står i vägen bara. Patrik Karlsson får den målen. Det ut som det var Asplund som var sist på den. Mm. Frölunda igen. Ja, det är... Hungriga framför Färjestadburen. Ja, pignat till lite Frölunda här nu. Ja, det gjorde de. Vi hade ett byte där, Färjestad, 1,5. Två byten där som var riktigt bra, men nu tycker jag... Ställde Frölunda allt till rätta igen, så känns det som. Kristoffer igen där... Går in framför mål här och ja, försöker att få in pucken, men den här gången så klarar ju Färjestad-målet från påhältning. Det gick ett sus i läktaren när Jämtin tog tagen i ansiktet där. Mm. Ja, men vi vill se lite temp också, lite kamp. Ja. Jon Persson får tryck på Frölunda där, men man löser det här och det är Viktor Olofsson där. Visar prov på fin teknik. Och byten i Frölunda. Nygren missar en passning igen och det är bra läge för Donovan. Ja, spelar 0-2 med sig själv där Nygren. Ja, han får nog steppa upp lite tror jag. Det kräver mycket, mycket mer av Nygren, det gör jag. Även om det är en träningsmatch så är det inte långt ifrån att SHL börjar. Nej. Svensson till Anders Eriksson. Får en rejäl tackle av Nyberg. Patrik Karlsson och där är det lite gurgel där och det är Jantin som är inblandad som det kan ha varit många gånger förr och det ser ut som att det lutar åt en utvisning på Henrik Tömmernäs där. Han är väl inte riktigt tillfreds med det men han får sätta sig där. 2 minuter, då ska vi se vad Färjestad kan komma med i powerplay då. Ryno, Alexander Johansson, Per Åslund, Asplund och Sebastian Eriksson. Det är en back och 4 forward. Ja. Jag tappar Asplund pucken. Färjestad får börja om. Alexander Johansson. Hittar Ryno. Får lite yta där. Söker pass vid andra stolpen till Asplund men får inte fram pucken. Ryno. Sebastian Eriksson. Får inte fram skottet. Eriksson igen. Ja, hygglig trafik framför mål där. Ja, helt okej. Okay. Powerplay än så länge. Ryno. Ryno. Asplund. Tar hjälp av Sebastian Eriksson.
minuten kvar av powerplayet. Det är ett litet önskeläge för Ryno där när han får vara i högerstryten med sitt handledsskott. Man får inte igenom det. Åslund, dålig vinkel. Ryno hittar in till Alexander Johansson och skjuter runt huvudhöjden. Ja. Offside. Där har vi en offside avblåsning. 29 sekunder kvar utav powerplayet då. Ja, hyggligt powerplay utav Färjestad. Deras första idag. Ja, det är det. Fortfarande skulle jag vilja se lite mer action på Ryno. Jag tycker han är mycket stillastående när han står där i powerplay där. Det inte till någonting, men nu är det Frölunda fulltåligt. Marcus Nilsson kommer loss. Kommer in perfekt, Tömmernäs. Bra passning utifrån Hjalmarsson till Sundström. Skott. Ja, fin spelvändning. Mycket fin. Delikatess. Mycket fin. Kommer in i rätt läge där, Tömmernäs, som använder spelet. Pang, pang och skott. Ja. Filip Westerlund mot Ryno, där vinner Ryno. Donovan går in och hämtar pucken. Westerlund. Spelat mått. Det känns lite som alla de här rajtskyttar de har mat i Frölunda. De påminner om Erik Karlsson allihopa. Lukas Bengtsson hade vi förra året. Ja, han blev riktigt, oj, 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 chans. Passning från Ryno fram till Nilsson. Man får inte riktigt träff på pucken. 9-28 in i andra perioden alltså. Och Frölunda leder 2 mot Färjestads 0. Så här långt om vi säger. Vi har ju gått halva matchen här nu då. Känn lite grann på, vad tycker du, Thomas? Ja, nu tycker jag nog Färjestad kommer tillbaka efter en utvisningen som var och började få lite tryck ändå. Lillis här har fått lite fart på benen. Jag såg den inte i första perioden. Nu tycker jag också att han har varit riktigt med i det runt pucken igen, och det är det vi ser. Ja, det är ju han som ska komma med lite poäng här som Färjestad tappade när Micke Johansson har försvunnit till Ryssland. Ja, jag bara hoppas att han kommer igång. Det är ju skillnad att spela i Allsvenskan kontra SHL, så är det ju. Man hade en grymt bra säsong förra året i Bofors. Ja, det gäller att han får den rollen i Färjestad också. Mm. Nyberg lyfter ner pucken. Sundström. Hittar Hjalmarsson! Ja, räddning med klubbhandsken där utav Stefan Sten. Men återigen lite tafatt spel i Färjestads försvarszon. Ja, det är Stapleton. Jag vet inte riktigt var han ska vara i försvarszon. Och då såg jag Lillis här. Det är väl det som brister på ibland mellanåt. Att han, den skottet som kommer där, kunde nog Lillis ha varit med och tagit det. För Stapleton var inte på sin position. Lillis, då pratar du med Marcus Nilsson där. Ja. Skogs. Möjlighet här då. Alexander Johansson, man får inte riktigt träff på den. Skogs, ett rejält byte här från honom. Västerlund. Passning bakom ryggen på Vesalainen, men domaren vinkar bort den. Skottet. Oj. Ja, skottar John Nyberg där och Stefan Sten lägger handsken på pucken där. 16:48 in i andra perioden. Brandhammar. Tar hjälp av Åslund.
Vesalainen fastnar på Skogs. Som får in pucken framför eget mål. Han är osjälvisk, det är Joel Lundqvist, men det kommer Färjestad-spelare. Kanske skulle ha prova med en backhand där. Ja, tur i slarvar lite där. Jag tycker Ryno ska väl ha den pucken. Det är ett klockrent pass av Åslund som han slarvar bort på backhand-mottagningen. Och sen kommer Frölunda direkt på det. Mm. Den var bättre fram till Marcus Nilsson. Det var ner en halv minut kvar av perioden. Så är de andra perioden då lite kort, Thomas. Ja, den här perioden tycker jag att Färjestad har varit bättre egentligen än den första perioden. Lite mer målchanser. Frölunda har bitvis, tycker jag. De kommer i sina perioder där de visar sin snabbhet och kvickhet. Sen går de ner i en liten svacka, då kommer Färjestad upp igen givetvis. Och så att bägge lagarna tränar hårt nu, så det går väl lite upp på det kanske för det. Ja, det säger du ju aldrig. Det finns ju ingen lag som tränar mindre än annat. Alla tränar ungefär samma. Första jättebra, andra lite rörigare tycker jag. Vi får inte samma grepp över spelet som i första tyvärr. Nej, ni Färjestad börjar bra, men så har ni några utvisningar med er i första perioden och sen kommer ni. Ja, men det tycker jag. Jag tycker första är bra som jag sa. Sen har vi bara stunder i andra, vi är nöjda, men vi går ner lite i tempo så att får höja farten i tredje. Det är ju ni som ska stå för farten här. Tycker du? Ja, men jag har gjort det varje gång jag sett det. Det är ju lite av er spelfilosofi. Jag har ju läst i Aftonbladet att Färjestad ska börja spela samma hockey som oss. Så att de vill nog också stå för fart. Vad säger du då? Vad säger du till grabbarna inför tredje? Nej, vi kan inte vara nöjda med det här. Vi måste höja farten. Jag tycker vi är lite långsammare i besluten och ger bort pucken lite för lätt. Så att hålla i pucken bättre och hjälpa varandra så vi får igång passningsspelet. Tack för att du tog dig tid. Lycka till. Ja, tack så mycket. Ja, ska vi ta in Anders Karlsson är också Färjestads assisterande tränare. Vad säger du efter två perioder? Jag tycker att Frölunda är lite rappare, lite aggressivare än oss i våran zon. Vi får inte fast dem riktigt och få tag i pucken bakifrån. Ser matchen ut som du har förväntat dig? Ja, det måste jag säga. Vi visste att Frölunda är aggressiv och att vi måste åka skridskor och hitta korta lösningar för att få tag i dem. Och det stundtals har vi gjort det bra tycker jag, men vi har fallit tillbaka lite grann, men det är en period kvar. Men ganska jämn andra, för det kändes ett tag i första perioden som det kommer bli mycket Frölunda hela kvällen, men ni vände tillbaka lite. Ja, absolut. Vi är mycket bra ikväll, men det finns en växel till att lägga i tredje. Och vad är det förutom växeln då? Vad är det som är viktigast i tredje då? Ja, det är att få stopp i spelet i det tidigare egen zon och hitta ett bättre första pass. Stapleton mot Sundström. Så vinner den Sundström. Olofsson. Tar hjälp där. Hjalmarsson. Hjalmarsson. Skjuter. Sten räddar. Nyberg tappar pucken och där är möjlighet. Stapleton fri, andra bra chansen idag. Får inte till avslutet riktigt och Backala står kallt och väntar ut honom egentligen. Nej, det gjorde han bra, Stapleton. Jantin. Utvisning i luften här på Jakob Larsson. Frölunda. Färjestad fortfarande besittning av pucken och då rullar i klockan och Sten och lämnar och Färjestad spelar med sex man och där kommer skottet igen och han tar en Figred och går i vägen för ett och där kommer skottet från Sebastian Eriksson och det är reducerat till 2-1. 3-0-9 in i matchen. Jämtin drar på sig en tvåa där så det är ju det han är till för. Han fick ju med sig en i förra perioden också. Lite halvgris som man ska vara. De blir irriterade på att möta en sån nere i hörnet och då får de med sig en tvåa. Avvaktande utvisning. Ja, det var en avvaktande och det slutade med ett mål där. Det var ett rejält hårt skott som Enoch sköt först där som Figren täckte med kroppen och sen var han in och försökte täcka en till på den. Men det var bra skott av Eriksson där. Det är 2-1 och vi har ordentlig match här då igen. Ja, hockey.
skott utifrån. Här är en avvaktad utvisning på Färgstadspelare istället här. Fortfarande Frölunda med puck och där ska vi verkställa den. Det är Johan Ryno som får sätta sig 2 minuter för en fasthållning här efter 4-12 i tredje perioden. Ja, då ska vi se vad Frölunda kommer med. Man kommer ju med sin första powerplay-enhet igen. Här då Lundqvist, Sundström, Wellman, Hjalmarsson och Tömmernäs med pucken där. Och ett skott där ifrån Tömmernäs som får en liten styrning på sig där med en sten där bakom. Ja, det är han. Finns ju nästan ingen värre som tränare tror jag ändå. När den får ett momentum efter ett mål så vill den ju ha ett medgång i 3-4 minuter där och kunna trycka in en till så får den ett boxplay i rumpan direkt och det känns inte bra. Nej. Åslund. Donovan. Lite smått. Alexander Johansson med och försöker få pucken i Färjestads ägo men vänder det igen för Rölunda. Donovan, backen med långt uppe. Grundström, Donovan. Westerlund, Patrik Karlsson. Westerlund. Grundström i första stolpen. Och det kommer skottet. Dessa Leiner vann med 2-0. 7-10 in i tredje perioden. Grundström där som ett backhandspass till första stolpen och där kommer Vesalainen och gör sitt andra mål. Färjestad klarar ju powerplayet bra, eller sitt eget boxplay där mot Frölunda bra, men sen blir man lite yra, det blir lång spelsekvens. Det är ju det blir efter en utvisning så har du ju inte riktigt rätt i 5 mål. Det kan ta upp en 3-4 byten innan du är rätt och då tog de över Frölunda igen. Det är riktigt synd på den utvisningen där som Färjestad fick förut. Ja, kom av sig lite grann spelet efter Frölundas 3-1-mål där. Mm, det gjorde det. Det är en små momentum i matchen och det är så här momentum att börja med utvisningen direkt efter. Det blev lite grann, skulle Frölunda gå vidare på det man hade gjort eller skulle man vara lite försiktigare när man hade 2 mål? Och, eller blir det tankar i lag eller? Ja, det är ju så automatiskt. Ryno får fram puck och det är ett jätteläge för Eriksson och blir 2-målsskytt. För det är inte taget det skottet riktigt. Sundström. Ja, Tömmernäs lyfter ner pucken och går på byte. Nilsson. Nygren fastnar. Det är lite svårt där Färjestad. Försöker John Persson vända där. Där är Figren. Och Nilsson får en gratis chans. Och försöker att vrida åt sidan och stoppa mellan benskyddena. Men backarna är vaken på den. En gratis chans. Ja, det var ett lite tamt avslut tycker jag. Mm. Han har varit lite piggare Nilsson i... Period 2 och 3. Patrik Karlsson mot Stapleton. Bra teck. Mm, bra teckning där, ja. Nilsson. Fox. Och skott ifrån Brandhammar. Jag ser det var viktigt att vinna ett teck i anfallszon. Nu har det ett bra tryck här i 10 sekunder direkt efter. Jantin. Alexander Johansson, det var lika numren där. Eriksson, Alexander Johansson, Eriksson.
Asplund sökte där och fick fram pucken där, skott av Åslund. Bra räddning av Bakala. Eriksson söker skottförstyrning och det Eriksson igen. Alexander Johansson söker in framför mål till Åslund. Alexander Johansson. Eriksson. Kommer skottet Ryno. Inte hela vägen fram. Svårt att få ut pucken för Frölunda-spelarna och Färgstad-spelarna ligger på här. Sunda går ett varv till. Där är Frölunda fulltaligt. Frölunda-spelarna tycker att pucken är utanför pinäten, men det går inte domarna med på och byter de bägge lagarna här då. Det finns alldeles strax bara 3 minuter kvar utav matchen. Två mål Thomas. Thomas Fröberg, det innebär ju att man får börja tänka på när man ska ta ut målvakten. Mm. Kan bli det nästa tek i anfallszon, kan tänka mig att han tar ett läffe. Ja, det är ju trots allt 2 mål man behöver göra alltså. Ja, det är det. Wallman. Trampar runt Skogs. Och där såg han lite rostig ut, Skogs. Han har varit skadad lite mycket. Ja. Viktor Olofsson. Nilsson. Och läge där. Och Stapleton som fick ett läge i andra våg. Sigalé. Viktor Olofsson. Pucken upp i nätet bakom mål. Ja, nu blir det väl en timeout misstänker jag. Mm, det gör det. Det har faktiskt varit lite friskare de senaste, kanske framförallt förra säsongen, att man vågar ta timeouterna tidigare och chansa. Nu kommer det nog ingen ändå i och med att den är egen zon här, om man kanske inte vill. Hur tror du man tänker? Ja, det är nog tagen ändå, för tiden kan gå här i anfallszon ganska länge där istället för att hitta på någonting där. Mm. Ta målakten här i under pågående spel, kanske flygande, där kommer han. Där kommer Stefan Sten. In med en utespelare till. Där är Per Åslund som kommer in. Färgstad spelar 6-5. Orkar inte hålla kvar pucken i anfallszon. Asplund. Tiden går. 50 sekunder kvar av matchen. Skott försöker Oskar Sten. Ja, det var avvaktande utvisning, men spelar egentligen ingen större roll än avvaktande utvisningen där, utan det gör de 3-1 Frölunda, 4-1 Frölunda då. 19.29 har vi på klockan. Och målskytt för Frölunda. Har vi Engsund. Mm, det är så det är också går. En kille som de har värvat i år. Han var väl i Oskarshamn förra året. Ja, de har plockat in en del unga också. Men, så det går det ju ibland. Men man måste ju chansa. Man måste ju gå för. Ja, så är det. Och Nyström som gick in och gjorde det. Det var helt fel av oss där. Ja, Magnus Nygren. Fastnar på Lase. Och Stålberg och vi ska väl säga det, det är ju 9 sekunder kvar utav den här fighten, men vi
Om ni sitter kvar vid apparaterna någon minut till här, så kommer vi att gå ner till ringside här och sammanfatta vad vi har sett här under den här eftermiddagskvällen. Då är du med, Thomas. Ja. Och då står vi här efter matchen i Stenungsunds arena. Håkan Loob, förlust 1-4. Vad säger du om matchen? Nej, det var ganska bra tempo i matchen som vi förutspådde redan innan. Så att jag tycker det är en bra genomkörare. Och jag tycker framförallt våra unga får ju en väldig möjlighet att visa upp sig och få känna på det här tempot. Så jag menar, har vi 3-4 ganska orutinerade backar, så tycker jag de gör det bra. Frölunda, bra fart, bra tryck, men trots allt i perioder så gör Färjestad bra från sig också. Ja, men så är det, att vi kommer upp sporadiskt, och det är mycket att jobba med givetvis, men jag tycker ändå det finns delar i som man kan ta med sig och gå vidare med, så att nej, jag tycker det är en bra genomkörare. Två tävlingsmatcher kvar här nu då innan SHL startar på allvar med Örebro hemma den 17:e. Två matcher här i Champions Hockey League, dina tankar där? Ja, nummer ett så ska vi försöka bli etta i gruppen, och blir vi det så har vi en lite mer bättre förutsättning på lottningen, och den matchen här på söndag blir ju jätteviktig för oss, så att det är ett svårt motstånd även där. Prag spelar också en väldigt hög tempo hockey, vilket vi måste vara beredda på att köra och helst sätta tonen själva och vilja spela lite mer med fart och fläkt, och så ja, förhoppningsvis så går vi med ut med vinst där, så är vi en bra bit på väg i CHL, vilket betyder mycket för oss. Första matchen också i LLA, Löfbergs Arena. Ja, inte bara, får vi se monsterkuben dessutom, och ja, jag hoppas att det blir en bra tillströmning med folk som kommer få se en väldigt underhållande match, för som sagt, Prag, de bjuder upp till hockey. Vi kan räkna med Frölunda som heter topplag, men inte. Ja, så det är ju jättesvårt att förutspå, men de spelar sin stil och de spelar den dygnet runt, året runt, så att men hur det sen blir i serien har jag ingen aning om egentligen, utan det är väl bara det som är roligt, att det är ovisst. Lycka till. Tack så hemskt mycket. Ja, vi ska se om vi får in Thomas här då. Thomas Fröberg som har suttit med, du ställer dig på den sidan. Här tar vi. Ja, Thomas, vi sammanfattar den här matchen här i Frölunda i Stenungsund, Färjestad. Ja, jag kände väl lite grann före matchen att Färjestad skulle få tufft idag. Jag trodde nästan skulle få lite tuffare än vad de fick egentligen. Nu trummar väl Frölunda på det de behövde göra för att vinna matchen, tycker jag. De hade lite för tunt lag idag, Färjestad. Vi tittar på, vi var oroliga för att det skulle rinna iväg en del här, men det rann ju inte iväg så farligt i alla fall. Nej, det gjorde det inte. Sällan det gjorde det i hockeyn faktiskt. Men de visade lite, det var lite klasskillnad idag, det var det. Stapleton då, Tim, första matchen här för Färjestad. Summerar man ihop så tittar man på antalet målchanser och heta målchanser, och jag tycker ändå att han har 3 heta målchanser idag. Sen tycker jag väl att han var väldigt mjölksyra idag, tror jag. Han hade i stort sett hela matchen, men han hade ändå 3 heta målchanser, så helt okej kanske för en första match. Färjestadspelare du vill plussa för idag? Åslund tycker jag, men jag tycker även Hugo faktiskt gör ett riktigt bra jobb, för han tittar ju lite extra på de yngre och ser om de klarar sig i den här miljön, och jag tycker Hugo gjorde det riktigt bra. Och sen tycker jag väl Asplund kanske lite grann i trejen glimtar till, men annars tycker jag nog att jag var slätstruket idag från Färjestad. Stefan Sten? Ja, jag är nöjd. Det är jag. Jag vill ju alltid att vi ska hålla nollan. Jag står där som tränare, men 3 kasser släpper han ju. Så det är helt okej. Okay. Man vill aldrig förlora som tränare, men vad tror du man tänker i Färjestad kabyssen här efter en sån här match? De summerar säkert ihopet och säger att de hade är nöjda med dagens resultat, men det finns ju ingen, det är någonting att ta med sig till nästa match. Du har en förlust i bakhuvudet där, och det är klart att det påverkar, alltid en förlust. Så är det ju. Sen är det bara att studsa tillbaka, och förlorar du en match till, då är det jobbigt när du går in i SHL sen. Sen saknar man ju naturligtvis Olös, Tollefsen till exempel, och även andra backar som Grundel här då, men Frölunda saknar ju också spelare. Ja, det gör de. Linus Persson var ju också borta i Färjestad, men det är klart att det påverkar. Men det, när SHL börjar sen, så kan man inte säga att man saknar och saknar, utan då är det dagsfärskt. Vad säger du annars då? Vad tror du när det gäller Frölunda? Vart hamnar de i tabellen då? Ja, de är ett topplag. De har väldigt bra, många bra hockeyspelare i det laget. Det är en fröjd att se hur de rör sig i powerplay, i hur de stressar i hela banan. Och det ser man inte riktigt på tv, men när de står och kollar sig här, så då är det en fröjd att se.
lyckas väldigt, väldigt bra med det här bygget. Jag har sagt det tidigare, kanske sa det i sändningen. De har den här stommen kvar och när Göteborg där, Joel, Lars, Stålberg med flera. Och sen så även en Figre som vi kan räkna in i det pusslet då, i den stommen. Och sen så kryddar man med unga här, Olofsson, Grundström, Vessalainen med flera. Det ser intressant ut. Ja, det gör det. Jag följer mycket. Jag kollar i båsen när jag står där och kollar och... En kan klaga ibland på Jola, han tycker att han är kanske lite dålig på rörerna och så här, men han vinner varenda tek i stort sett och han går upp och han är aggressiv och nej, han är ju ett föredöme. Det måste vara underbart att ha han för hela laget, ställer sig upp i stort sett när han har gjort någonting och det är en pådrivare. Den skulle jag faktiskt vilja se lite mer kanske i Färjestad också. Vad vill du se här några 14 dagar kvar? Vad är det som ska förbättras tycker du för att man ska... Ja, det är ju Örebro som på direkten då den 17. Ja, det är viktigt att de får tillbaka allihop så att den är intakt och får träna ihop och känner att den kan sitta och diskutera med varann och gå ut och göra något bra. Men jag skulle vilja se kanske lite mer från Ryn och givetvis jag skulle vilja se även Persson skulle vilja att han använder kroppen lite mer. Men det går fort en sån här match och då kan det vara trögt ibland och hinna med och smälla. Tack för att du lade tid, Thomas. Ja, tack själv. Glimt TV presenterar matchen i samarbete med Elektra Lindblad, Byggakustik, Tingvalla Trafikskola, Skoghalls Folkets Hus, KMTI, Råums Maskin, Konsum Värmland, Autoexperten, Erkomi och Ramirent.